Jag är tåg just nu på klassen. Precis så snart här. Faktiskt. Jag är, som sagt, jag är flaggklocka. Ser jag de som Kitty och Tina är kvar på jobbet. De har 2:30 faktiskt. Och nu ser jag en till vlogg med mig och Tina. Och Kitty, så kommer det en ny vlogg snart, hoppas jag, inte än snart. Kik in för min vlogg som jag gjorde innan idag faktiskt. Och om ni vill se en ny bild, eller vill se en bild på Instagram också i sig, men också en vlogg på YouTube med vår kollega Ulrika Lättedal, så kommer en sån också, en vlogg, en bakvlogg faktiskt. På fredag, för då fyllde en kompis till oss och gruppet som är Desiree år. Desiree Dahan heter hon. Hon heter så, men hon... Ja, vi kallar henne för Dessan. Hon heter egentligen Desiree. Och sen nästa vecka, fredag, så fyllde min och Tintas världens bästa kompis Kitty i år. Plus vår kollega Peter i år då. Så missade det och grattade om. Det blir en kalas både nu på fredag och nästa fredag också. Så har det bäst nu, så ses vi som video, och har det bäst nu, och glöm inte promenera, glöm inte, du ska gå och av nu snart, så har det bäst nu, så ses vi som video, eller glöm inte att promenera, glöm inte, här är ryggsäck, glöm inte promenera, så ses vi som video, I love you, bye!